Specialförbanden har en viktig, men för många inte så välkänd roll i försvaret av Sverige. Övningarna här, de handlar om att utveckla våra marina förmågor som infiltration under, på eller över havsytan och om att kunna borda fartyg och att genomföra kvalificerade underrätts- och säkerhetsoperationer. Västkusten bjuder på en väldigt specifik miljö men också på specifika omständigheter. Här i området finns Skandinaviens största hamn och stora delar av Sveriges utrikeshandel passerar här. Inom 50 mil från den plats vi nu befinner oss på så finns 70% av Skandinaviens industri och befolkning. Och här sammanstrålar flöden av väldigt många olika slag. Det gör att även en motståndare är intresserad av den här delen av Sverige. Och därför så är det viktigt för oss att planera för och träna på att lösa våra uppgifter även här. Nyckelförmågorna för oss är underrättelseinhämtning och strid som här i marin miljö. Det gör att vi kan lösa uppgifter i stort sett var som helst, nationellt eller internationellt. Det kan handla om kvalificerade underrätts- och säkerhetsoperationer, räddföretag, undsättning i olika former, exempelvis fritagningsoperationer. Vi kan bekämpa en kvalificerad motståndare på djupet, men också tillföra förmågor till förband som redan finns på plats. Till exempel med eldledare som kan leda attackflyg. Och på det sättet så kan vi höja andra stridskrafters förmåga till strid. Den främsta skillnaden mellan specialförband och övriga delar av Försvarsmakten, det är våra unika uppgifter. Vi kompletterar andra stridskrafter genom att tillföra militära handlingsmöjligheter. Till skillnad från de flesta konventionella stridskrafter kan vi lösa uppgifter självständigt, särskilt när man bedömer att riskerna ligger på en högre nivå än vad som normalt accepteras för övriga stridskrafter. Martin, klart fälla. Pettersson. Pettersson. En annan skillnad, det är den omedelbara tillgänglighet som vi alltid upprätthåller. Det innebär att vi bokstavligen kan vara överallt genom att tidigt kunna utgångsgruppera på viktiga platser eller genom olika infiltrationsmetoder ta oss dit, även under svåra förhållanden. En motståndare måste alltid räkna med och tvingas planera för att möta svenska specialförband.